Hej och välkommen tillbaka till Astefast. Idag ska jag skriva ut en stor squirtle. Och det är från Shadow Bonds som har gjort den. Och den finns inne på Fingerverse. Där kan vi lägga in en länk nere i kommentarerna så att ni kan hitta den. Och för att göra en stor squirtle av den här och kunna skriva ut i delar så måste man först lägga in den i Mesh Mixer. Där dela upp den i olika delar, vilket jag har gjort. Och det kommer ni, hur man gör, det kommer ni få se i del 2 av den här videon. Det här är del 1. Så ja, här kommer några timelapse över det jag skriver ut. Och även när jag spacklar och sandpapprar lite grann, så ni får se det. Här har vi några av delarna, som händerna, eller armarna och fötterna. De blev inte så jättebra, så jag måste fixa dem också. Men störst problem blev det med svansen, som ni ser. Den är platt här och den här delen ska sitta här. Och den ska vara rund här också. Jag vet inte vad som händer, det måste vara någonting med själva slicern, med Cura som gjorde något fel. Eller så är det något fel med själva filen. Så vi får ta och fixa det med lite lim och spackel. Så jag tänkte ta spackla igen det här och limma lite. Så får vi se hur det blir. Så vi tar lite lim. Plastlim. Kolla hur den här ska sitta. Där ska den sitta. Kladda på lite. Nu tar vi lite spackel. Jag har väggspackel från Biltema. Det kommer en liten klutt. Där är början. Så sprider vi ut den lite. Dags att slipa det här. Slippapper. Slipa bort stacket här.